Jag heter Anna-Karin Kitell. Jag jobbar vid Stockholm Resilience Center som föreståndare för forskningscentrumet Plate som jobbar med resilienta måltider. Och jag är så stolt att få välkomna er idag till vårt första webbinarium i Plate som handlar om maten kommer att räcka i händelse av kris eller krig. Och jag ska berätta lite mer strax vilka talare vi har med oss idag som ska hjälpa oss på det här. Men Plate är ett forskningscentrum som jobbar och utforskar måltidssektorns hållbarhet, konkurrenskraft och beredskap. Och några hjärtat i Plate är egentligen i våra kärnpartners som ni ser här längst ner. Det är våra aktörer inom offentlig sektor, inom näringsliv och inom civilsamhälle som tillsammans med våra forskare testar nya sätt att tillaga, servera, kommunicera och jobba med mat och måltider. Och vi tittar mycket på hur den gastronomiska sektorn kan ta lead och driva omställningen till ett mer hållbart livsmedelssystem. Men vi har inte bara våra kärnpartners utan vi har också en väldigt bred och kompetent uppställning forskare i våra akademiska partners som ni ser längst till vänster. Förutom forskare på Stockholm Resilience Center så har vi även forskare vid SLU, KTH, Beijerinstitutet och även forskare på Högskolan i Gävle och Grythyttan. Och det här är ett partnerskap som sannolikt bara kommer att växa. Vi ser en jättestor sug efter att diskutera och prata om den gastronomiska sektorns roll i omställningen till ett mer resilient livsmedelssystem. Vi har en webbplats som ni ser längst ner, plateresearch.org. Där kommer vi lägga upp inspelningen av det här webbinariet. Där finns även rapporten som vi pratar om idag. Och där kommer vi också samla all kunskap som vi bygger upp inom Plate. Vi har bara varit igång 1 år men har redan börjat testa en hel del olika nya spännande arbetssätt och få fram en hel del kunskap. Lite av det kommer vi få höra om här idag. Och då tänkte jag att jag ska presentera dagens talare. Och det är Elin Rös och Rasmus Einarsson vid Sveriges lantbruksuniversitet. De är huvudförfattare till en rapport som publiceras idag med den spännande titeln Räcker maten? Och det är precis det vi kommer fråga oss idag. Har vi mat i Sverige så det räcker? Vad är det egentligen som gäller? De här forskarna har ju vänt kanske lite upp och ner på det man annars kanske hör i media. Så det ska bli jättespännande att höra dem berätta om sin analys av Sveriges näringsmässiga försörjningsgrad. Efter de har pratat så kommer vi få ta del av Livsmedelsverkets tankar kring den här rapporten och också lite kommentarer. För Livsmedelsverket och Jordbruksverket har också gjort liknande analyser. Och då är vi ju jättenyfikna på att se, stämmer det här överens? Så att supervarmt välkomna till dagens webbinarium och jag lämnar över direkt till Rasmus och Elin. Varmt välkomna och varsågod och dela era bilder. Tack, jättekul att så många här har lyssnat på det här och som du nämnde Anki så det är inte första gången någon räknar på det här och det är ju viktigt att påpeka att Livsmedelsverket och Jordbruksverket har ju släppt liknande beräkningar tidigare och även innan dess har det gjorts lite beräkningar i masterarbeten och annat. Så att men vi tyckte nog ändå att det var värt att göra en till omgång ganska noggranna beräkningar på det här temat och komplettera och verifiera lite grann det som har gjorts tidigare. Och bakgrunden till det är ju att det låter väldigt mycket så här då i debatten att stort fokus på livsmedelsberedskap och försörjningsförmåga förstås. Det är inte konstigt med tanke på den värld vi lever i just nu. Men väldigt vanligt i den debatten är just det här att hälften av det vi äter är importerat. Det här är ett exempel. Så här kan det också låta, varannan tuggar importerad mat och så vidare. Så då kanske första frågan som uppstår är ju då, stämmer det här? Är det så att hälften av det vi äter är importerat? Och det har vi tittat på och det stämmer ganska bra faktiskt. Lite grann beroende på hur man räknar. Räknar man i vikt så är det kanske lite lägre, ungefär 40% som är import. Men räknar man i ekonomiskt värde eller i kalorier, då hamnar man på ungefär hälften av maten som vi äter är import. Så det stämmer, det här påståendet då. Och varför är det så då? Varför har vi så stor import? Ja,
En ganska stor anledning är ju att vi har ett globalt livsmedelssystem där vi också gillar att äta saker som är svåra att producera i Sverige. Som, här har vi några exempel. Jag tror Sverige är en av de länder som äter mest bananer, förutom de länder som själva producerar bananer till exempel. Och vi har ju citrusfrukter, andra tropiska frukter. Vi dricker mycket kaffe, vi gillar att äta choklad, dricker vin. Men sen importerar vi också en del andra produkter som vi skulle då kunna producera här. Men en stor del av importen är den här typen av produkter då. Här är en bild som vi har i rapporten där vi visar för olika livsmedelsgrupper hur stor del då som är producerat i Sverige och hur mycket som är import. Och då ser ni det här som vi visade på den tidigare bilden om mycket frukt och bär, import, grönsaker. Även en stor ostimport, kanske vi kommer komma tillbaka till lite grann. Alkoholhaltiga drycker och sen alla de här kaffe, te, choklad, kakao. Fisk och skaldjur, ja ni ser där. Det är ju en stor import inom många livsmedelsgrupper då. Det vi också har gjort i rapporten är att dela in den här importen i 4 kategorier. För det kan vara lite intressant att analysera importen utifrån de här olika perspektiven. Den första gruppen där, den är blåa, som vi har kallat då svårt att producera i Sverige, det är liksom den största. Och det är de här tropiska produkterna som vi kanske med en väldigt stor energiinput skulle kunna producera i Sverige. Men det är ganska svårt i vårt klimat att odla kaffe eller bananer eller den typen av produkter. Så det är den största gruppen av importen då. Sen har vi en annan som heter då tillräckligt med råvara för behovet men ej konsumtionen. Det är ju då när vi har tillräckligt med produktion av en viss produkt för att täcka vårt behov, om vi tänker från ett hälsomässigt perspektiv då. Men att vi har en ganska hög konsumtion, och det gäller ju då framförallt kött och socker. Där vi har ju tillräckligt med produktion i Sverige för att täcka det vi liksom behöver näringsmässigt, men vi konsumerar mer än det så att säga. Så att där har vi också en viss import av den typen av produkter. Och sen har vi en kategori som heter tillräckligt med råvara men ej rätt produkter, och det handlar framförallt om mejeriprodukter och en del spannmålsprodukter där vi har egentligen tillräckligt med råvara i Sverige, men vi importerar den här produkten i en annan form, som till exempel mejeri då, där vi importerar mycket ost och exporterar mjölkpulver, eller en del spannmålsprodukter då, till exempel durumvete till pasta till exempel. Men skulle vi kunna göra pasta på våra svenska vete så skulle det inte vara en brist på råvara. Och sen har vi den här röda då, och där är ju att vi har ett behov hos befolkningen då ur ett hälsoperspektiv som är större än vad vi producerar, och att vi också har potential att öka. Och det handlar ju om frukter och bär till exempel, som vi skulle kunna producera mer av här. Så kan man dela in importen. Så vi ser att en ganska stor del av importen är sånt här som är svårt att producera i Sverige då. Sen kan det också då, så att den här varannan tugga, den stämmer. Och vi har också nu då förklarat varför det ser ut så. Men ibland så ser man att det här dras då, eller man sätter lika med tecken då mellan den här, att vi har en stor import med att det skulle då innebära att kanske bara hälften kan äta sig mätta. Alltså att vi bara skulle producera i Sverige mat för halva vår befolkning. Så den typen av rapportering ser man också ibland. Och då kan man ju fråga sig, stämmer det då? Och då lämnar jag över till Rasmus här som ska få svara på det. Ja, tack Elin. Ja, precis. Och man kan säga att huvudsvaret på det är väl att nej, man kan inte dra ett sådant likhetstecken, och sen ska vi gräva lite närmare i detaljerna kring det. Men det vi skriver i den här rapporten är att andelen importerade livsmedel i det som vi äter idag ett normalår i Sverige säger egentligen ingenting om hur mycket vi producerar av ätbara råvaror. För det handlar ju om det här att man importerar vissa saker och exporterar andra saker. Så då ska vi titta lite närmare på hur produktionen faktiskt ser ut då i förhållande till näringsbehov. Och då ska jag gå igenom den här figuren i lite detalj. Jag ska först säga något om vad vi säger om näringsbehov här. Livsmedelsverket och Jordbruksverket har gjort en närmare analys av en massa olika näringsämnen, för det finns ju ganska mycket olika saker man behöver få i sig. Men här har vi i alla fall så att säga förenklat det lite grann för oss själva och räknat på energi, alltså kalorier,
och på protein och fett i förhållande till hur mycket man behöver få i sig. Och det allra viktigaste kan man säga i en kortsiktig kris eller liksom för överlevnaden, det är energi. Men sen finns det andra saker som också är viktiga då på lite längre sikt. Och sen så har vi också tittat i viss mån på frukt och grönt. Vi kommer till det lite senare. Men om vi tittar här då på, det här är vad som odlas på svensk åkermark. Och här är det år 2024, men det ser ganska konstant ut över åren då. Så om vi tittar på den här energistapeln till vänster, då visar den då att vi producerar ungefär 35 petakalorier, alltså vad blir det? Biljarder kalorier på svensk åkermark. Det är en lite svår enhet kanske som man inte kan relatera till. Och att en stor del av det då är den här översta streckade delen som är grovfoder. Det är ju mest vall då som odlas på åker som är foder till kor och får och andra idisslar och även till hästar och sådär då. Men sen så finns det de här lite färggladare sakerna undertill då som är mer då, så att säga, de vanliga åkergrödor som man ser då som spannmål och potatis och bönor och sockerbetor och raps och lite andra produkter. Och de då uppgår ungefär till 20 petakalorier, vilket ungefär motsvarar en tillräcklig med energi för 15 till 20 miljoner människor ett normalår. Och så har vi protein och fett då, och där räknar vi resultaten i tusentals ton. Så där ser vi då att i båda de här fallen då med protein och energi så är det en väldigt stor del, ungefär, alltså omkring hälften, som är grovfoder och olika biprodukter som vi normalt sett då inte äter som mat utan som används som foder. Och en del av den där marken som man odlar vall på, den skulle man säkert kunna använda till att odla grödor, men det är lite begränsat med klimat och jordmån och andra begränsningar som gör att man kanske inte skulle kunna odla mat på allt det där då. Men av det här som vi odlar då så ser vi att det är väldigt mycket som är spannmål, och då tänkte vi kommentera lite grann också på vad spannmålen används till. Och här är då, om vi tittar på den svenska skörden av spannmål, brukar vara ungefär mellan 5 och 6 miljoner ton per år. Vill säga ungefär 500 kilo spannmål per svensk år. Och det är betydligt mer än vad vi äter som livsmedel då. Och då ser vi att det är omkring 1 miljon ton av den svenska spannmålsskörden som används till livsmedel varje år. Ungefär 1 miljon ton går på export. Och sen så är det lite knappt 1 miljon ton som går till industriändamål, och sen så är det ungefär 2 miljoner ton som går till foder. Ungefär så. Så den svenska spannmålsexporten är ju ganska väsentlig. Och de här industriändamålen, vi har inte grävt så djupt i det, men det handlar ju ganska mycket om bland annat då etanolproduktion, både absolut vodka och bränsleetanol. Och där har vi en biprodukt som är foder då. Också att det kommer ut drank och drav ur sprit och ölproduktion. Så det är viktigt att ha med sig att, så att säga, livsmedelsanvändningen är en begränsad del av det här då. Och nästa sak att fundera lite på då, för nu har vi pratat om skörden. Nästa steg är ju att en del av, eller ganska stor del av det som skördas totalt sett då, går ju till foderanvändning. Så här har vi då 4 stycken staplar som visar längst till vänster vad som skördas på åkern. Och sen så visar den andra stapeln vad som är kvar efter foderanvändningen. Och här räknar vi då enheten här på den vertikala axeln är kilokalorier per person och dag. Så det är en annan enhet här då, men det är jämförbart med de tidigare figurerna kan man säga. Och då är det lite drygt hälften då, eller ungefär, nästan, det är mer än 2/3 faktiskt av den totala energin då som kommer från åkermarken som används till foder. Och efter den här animalieproduktionen då så får vi ju i den tredje stapeln så kommer det till då de animalieprodukter som kommer ut ur det svenska jordbruket. Och det är lite olika saker. En stor del energimässigt av det där då är mjölk. Men det kommer också ut kött och ägg. Och vi har även här räknat med en del inälvor och djurfett som kanske inte totalt sett används allting till mat idag, men som i princip då är ätbara saker. Och till sist så kan man jämföra det där med konsumtionen som är den högraste stapeln. Så det som visas här då allt som allt är ju att produktionen från jordbruket är en bit större än konsumtionen.
Vi ska också säga här då att det är helt nödvändigt att den här tredje stapeln, vad som kommer från jordbruket, om vi tänker det som en matförsörjning, den behöver vara lite större än konsumtionen. Och det handlar om att det finns svinn. Just den här konsumtionsstapeln är så kallad totalkonsumtion. Så den mäter, kan man säga, de råvaror som kommer till hushåll och restauranger. Så det är någon sorts totalanvändning före svinn. Men det finns ju också i hela systemet, så finns det en del svinn och förluster. Och lite beroende på hur man räknar så kan det där vara tror jag, mellan 5 och 10% i många produktkategorier. Elin nickar här lite grann. Så det där ska man tänka på i där då. Vi skriver lite kort om det i rapporten också. Så det var väl det då. Är vi redo att gå vidare, Elin? Ja. Ja, bra. Det är mycket att komma ihåg här. Vi har även gjort liknande analyser för protein och fett. Jag ska inte gå in på dem i jättestor detalj. Men man kan säga att när det gäller protein så är analysen väldigt liknande som för energi. Att vi har en mycket stor då produktion av protein som kommer från åkrarna. En stor andel av det är ju grovfoder och spannmål, varav mycket används till foder till djur. Och sen så kommer det ut rätt mycket protein, och där är ju animalieproduktionen en väsentlig producent av protein, som man ser i den här figuren då. Och mycket av det är mjölk. Fettet är lite annorlunda, och det har att göra med att djur i lantbruket är nettoproducenter av fett. Vill säga, de producerar fett av spannmål och andra saker, precis som vi människor kan göra om man äter lite mycket. Så det där är ju då så att säga en funktion av animalieproduktion, att man producerar då både så att säga kroppsfett på djuret som går till slakt, men också då ganska mycket fett i mejeriprodukter. Så även här så ser vi då att totalproduktion från jordbruket är större än konsumtionen och även större än då kostbehovet. Lite kort om det som vi inte producerar så jättemycket av, och det är frukt, bär och grönsaker. Vi skriver mer om det här i rapporten, så då kan man gå in där om man är nyfiken på alla detaljerna. Här har vi produktionen av frukt, bär och grönt. I jordbruket ska vi säga, det här räknar inte in alla villaträdgårdar och äpplen och allt sådär, utan det här är då det som finns i jordbruksstatistiken. Men där har vi en produktion som är ungefär 100 gram per person och dag. Och det kan man jämföra med de kostråd som finns, är att man ska äta ungefär 500 gram frukt och grönt per dag. Jag tror att konsumtionen idag ligger omkring 400. Så där har vi ju liksom en produktion som är 25% av nuvarande konsumtion. Och den produktionen är då dessutom före det här med svinn. Så det är väl ett område då som Elin nämnde tidigare, att det är ett område där Sverige har förutsättningar att öka produktionen av så att säga saker som vi faktiskt behöver i det långa loppet. Vi ska säga också, man dör ju inte på momangen om man inte äter 500 gram frukt och grönt om dagen, utan det här handlar ju mer om så att säga en rekommendation för långsiktig hälsa, så det är inte överlevnad i första hand som vi pratar om där. Summa summarum så har vi den här näringsmässiga försörjningsgraden då som vi har räknat fram, där vi ställer då nettoproduktionen från jordbruk i relation till behovet av energi, protein och fett, och då den här rekommendationen om intag av frukt och grönt. Och där ser vi då att för energi och protein och fett, som är de viktigaste för överlevnad, så ligger vi ju ett normalår då bra bit över 100%. Det som sticker ut här är ju torkåret 2018, när framförallt spannmålsskördarna tappade väldigt mycket i Sverige. Och det gjorde en stor skillnad då, som man ser. Så att det finns ju också en poäng att ha kanske en viss så att säga överproduktion, eller att ta beredskapslagar för att kunna hantera den typen av kriser. Det här ska jag inte gå igenom i jättestor detalj, men man kan säga att vi har jämfört i rapporten lite om produktionen och konsumtionen och även kostrekommendationerna lite mer på specifika varugrupper. Så där finns lite siffror som man kan gå in och titta på om man är nyfiken. Och här är då nettoproduktionen efter foderanvändning då från jordbruket. Och då ser man ju framförallt att det är spannmål som Sverige ligger väldigt högt på, men att vi även ligger ganska nära, vad ska man säga, en självförsörjning i potatis, i socker,
i ägg och även i mejeriprodukter. Mejeriprodukterna ska man titta noga på siffrorna om man vill dyka i det, för där handlar det om att vi producerar ungefär 3000 ton helmjölk, 3 miljoner ton helmjölk i Sverige ett normalår. Och vi äter mindre än 3 miljoner ton av de produkterna då, men de mejeriprodukter vi äter har ett högre innehåll av protein och fett, vill säga vi äter i genomsnitt mer då ost och grädde och den typen av produkter. Så man får passa sig lite när man tittar på dem. Så sammanlagt då så ser vi att spannmål, bra försörjning här, vegetabiliskt fett ligger lite kort på det. Det skulle man kunna producera mer. Socker, mer än vi behöver. Potatis, ganska nära självförsörjning men inte riktigt. Trindsäd, det odlar vi en del, alltså ärtor och bönor och sånt då, men det mesta används till foder. Så det blir inte så mycket över till humankonsumtion. Frukt och grönt har jag redan sagt att vi ligger kort på. Mejeriprodukterna har en hög produktion. Ägg också ganska högt i förhållande till behoven då. Och sen så har vi kött. Där ligger vi bra till i förhållande till behovet. Även om vi då konsumerar i Sverige mer kött än vad man behöver som behov. Och då ska jag lämna över till Elin som du kanske kan säga lite mer om det här då med behov och konsumtion. Ja, precis. För det är väl egentligen det som gör att man kan dra lite olika slutsatser när man pratar om den här försörjningsgraden. Och så som det är definierat av bland annat Jordbruksverket så tittar man ju då när man pratar om försörjningsgrad ofta på produktionen i förhållande till konsumtionen, alltså hur vi konsumerar idag, och också uppdelat för olika varugrupper. Att istället för att titta på mjölk då, eller mejeriprodukter som sammantaget, så kan man till exempel titta på ost, och då kan man ju se att vi har en låg försörjningsgrad när det gäller ost. Men det säger liksom ingenting om våra total konsumtion när det gäller mejeriprodukter eller vilket behov vi har av mejeriprodukter. Så därför tycker vi att det kan vara väldigt bra med det här kompletterande måttet och som vi har valt att kalla för näringsmässig försörjningsgrad då, där man tittar faktiskt på produktionen i förhållande till befolkningens behov och att man tittar i termer av de här energi- och makronutrienterna då. Och sen den här frukt och grönt som en indikator också. Då får man en ganska bra bild över det behov man har. Men där kan man förstås diskutera vad som är liksom, hur ska vi tänka när det gäller det här med vår försörjningsgrad. Och om man tittar på hur begreppet livsmedelsberedskap är definierat, så handlar det om en livsmedelsförsörjning som är nödvändig för befolkningens överlevnad. Och om det bara handlar om att överleva, ja då är det ganska lite vi behöver egentligen. Då räcker det ju med lite spannmål, kanske lite ärtor, något vitkålshuvud eller lite potatis för C-vitamin, så kan vi leva väldigt länge på det. Men det kanske är också ett väldigt extremt scenario, kanske inte så sannolikt att planera för det. Eftersom det inte är så sannolikt så kanske inte heller det är det vi ska planera för i första hand. Utan man kan ju tänka sig de här två extremerna som jag visar här då, att ja, man kan tänka kring överlevnad. Och i den andra extremen så kan man tänka dagens konsumtion, men det är ju kanske inte heller speciellt realistiskt att tänka sig att skulle det bli en så allvarlig kris att exporten kraftigt begränsas, att vi då skulle kunna äta som vi gör idag. Det är ju inte heller riktigt realistiskt då. Så att man kanske när man ska planera för livsmedelsberedskap och ökad försörjningsförmåga, så kanske man ska hamna någonstans emellan de här två. En utgångspunkt kan ju vara att utgå från en kost som är hälsosam på sikt. Som sagt, som vi sa, så kan man ju överleva utan frukt och grönsaker ganska länge. Men på sikt så kan ju det få konsekvenser, speciellt om de här produkterna går upp mycket i pris till exempel, som ju inte alls är otroligt att de kan göra med tanke på klimatförändringar i Medelhavsområdet och så vidare. Så att en kost som både är hälsosam och hållbar ligger ju någonstans här mittemellan. Så det skulle ju kunna vara kanske ett mer relevant mål när man tänker på vad det är vi ska se till att vi har på våra tallrikar då. Och att det är ju så att vi skulle ju även kunna få kriser i Sverige, så att viktigt att tänka på att den här försörjningen inte bara handlar om att saker vi ska producera i Sverige, utan även att se till att vi har fungerande handel.
Vi skriver också, vi går in också lite mer på animalieproduktionens bidrag till livsmedelsförsörjningen. Det är kanske det som vi kompletterar Livsmedelsverket och Jordbruksverkets rapport med en del. Och där har vi då tittat då för de här 3 olika produktionssystemen då, för mjölkproduktionen, för nötkött och sen har vi då de enkelmagade djuren då som inte idisslar då, fläsk, fågel och ägg som en kategori. Och då kan man titta där också på vad äter de för foder och vad finns det för energi i det fodret. Och vad blir det för energi då i produktionen, det som de producerar. Och då ser vi ju där på mjölken och det återspeglar lite grann Sveriges jordbruk i stort faktiskt. Att vi har mycket vall som används då. Men en hel del spannmål också går in i mejeriproduktionen då. Så att, och det är ju inte egentligen helt nödvändigt utan det är ju någonting vi gör för att öka på produktionen. Men idisslare kan ju producera mjölk och överleva på bara grovfoder då. Och som Rasmus sa tidigare, en hel del av det här grovfodret på den marken kan det ju vara svårt att producera andra grödor. Men på en del mark skulle det absolut gå. Vi ser ju på nötköttet där samma mönster men ännu mindre kommer ut där. Mjölken är ju väldigt produktiv, producerar mycket per hektar för att vara en animalieproduktion då. Och sen har vi de här enkelmagade djuren då som ju då inte äter vallfoder utan äter spannmål i väldigt stor utsträckning, en del biprodukter. Och där har vi ju en ren energiförlust i den typen av produktion då. Ser lite liknande ut när det gäller protein som jordbruket i stort också som ser på den här bilden då. Men kanske mer intressant med fettet då som ju också Rasmus förklarade när det gäller jordbruket i stort här. Att där är ju animalieproduktionen en nettoproducent av fett. Så det är ett viktigt bidrag. Men den här blå stapeln där det är ju animaliskt fett, talg och ister i stor utsträckning som vi inte äter så mycket av idag av hälsoskäl då. Men det är klart att i en krissituation så skulle vi kunna äta det också förstås. Det jag också skulle kanske ha sagt här på proteinet är ju att de animaliska produkterna har ju en bra aminosyrasammansättning som kan vara viktigt och för att komplettera de här spannmålen då som vi producerar i stor utsträckning så att vi får ett fullvärdigt protein. Så på så sätt bidrar ju animalieproduktionen också här till proteinförsörjningen. Men man ska också komma ihåg då att man kan ju producera den här maten på olika sätt. Och här har vi i rapporten tagit ett exempel om vi har om vi tänker oss att vi har en hektar så kan vi antingen då ha mjölkproduktion på den hektaren och då får vi ut energi, protein och fett i mjölk och kött. Eller så kan vi producera livsmedelsgrödor på den här hektaren. Så att vi har gjort ett sådant exempel där. Och då ser ni att livsmedelsgrödorna producerar mer än vad animalieproduktionen gör, mjölkproduktionen. Här har vi bara tagit en typisk svensk mjölkproduktion och en typisk svensk växtodling. Och sen kommer det här naturligtvis skilja sig jättemycket beroende på var man befinner sig. Det finns ju naturligtvis platser i Sverige där det är svårt att odla de här livsmedelsgrödorna eller till och med omöjligt. Men det här är liksom den genomsnittliga bilden. Det här är också någonting man hör om, att inte djuren då ur beredskapssynpunkt ett levande lager som går där så vi kan slakta ut allt eftersom vi skulle behöva kanske då om det skulle uppstå en kris. Och på ett sätt så kan man ju se det så men man måste också ha klart för sig att det här levande lagret är väldigt dyrt att upprätthålla i former av resurser. Som om vi tänker oss en gris till exempel så behöver ju grisen varje dag äta för att hålla sig vid liv. Det äter ungefär 5-6 000 kilokalorier per dag. Så att det är ett levande lager som gör av med mer mat än vad det producerar. Och så därför är ju inte, det är ju ingen beredskapsåtgärd som någon förespråkar så att säga. Utan snarare tvärtom att det skulle vara svårt att upprätthålla animalieproduktionen i en riktig kris. Vi råder oss med ett litet tankeexempel bara för att få lite perspektiv på det där och då om vi skulle tänka oss att vi skulle slakta alla djur som nu finns i lantbruket, vilket naturligtvis inte alls är något önskvärt scenario. Men bara för att se hur långt det skulle räcka så skulle det räcka då i ungefär 18 dagar till att försörja Sveriges befolkning med energi. Men däremot så har vi ju stora lager av foder
Så att det som finns i våra foderlador skulle räcka ungefär 270 dagar då för den svenska befolkningen. Sen finns det en massa utmaningar med det, med livsmedelskrav på hygien och sådana saker. Men för att få lite perspektiv, utan det är ju då i så fall i foderlagren som vi har den stora reserven så att säga, när det kopplar till djurhållningen. Där kan vi säga att Livsmedelsverket och Jordbruksverket har skrivit ganska bra om det, så det kan jag rekommendera som läsning, den som vill dyka i det. Precis, bra. Men då lämnar jag till dig och sammanfatta det här, Rasmus. Tack denna lilla droppar. Ja. Då ska vi se. Vad ska man säga? Huvudpoängen vi vill göra idag här är att vi kanske vill skifta fokus lite från det här med produktionens totala volym till att snarare säga vad är det vi producerar i förhållande till det liksom energi- och näringsbehov som vi har. Och att titta på andra sårbarheter i systemet. För det finns en del sårbarheter i systemet. Vi har inte grävt så djupt i dem, men där pågår ett ganska viktigt arbete nu i många av landets myndigheter och i kommuner och så vidare. För att titta på de sårbarheter som finns i hela försörjningskedjan. Men kort då, en hög importandel har vi, men det betyder inte att vi har brist på råvara som är ätbar. Och det betyder också att ett importstopp betyder inte att vi får en plötslig brist på mat. Så det är väl en viktig grundpoäng. Och sen så skriver vi lite mer i rapporten också om att en försörjningsförmåga, så att säga, att upprätthålla hela livsmedelsförsörjningen kräver betydligt mer än bara en försörjningsgrad på råvara. Utan då handlar det om att systemet ska kunna fortsätta fungera med transporter och elkraft och vägar och arbetskraft och mycket annat som behövs för att maten ska faktiskt komma på bordet. Så därför så vill vi säga att vi vill peka i riktning mot en strategi som utgår från faktiska behov. Och i rapporten så skriver vi också lite mer om vad det kan innebära för synergier med en del andra samhällsmål. Men det ska jag inte uppehålla mig vid nu exakt. Så då får vi tacka för oss. Tusen tack Elin och Rasmus. Jättepedagogiskt, tydligt och klart. Men det har drällt in frågor till oss. Och vi kommer absolut inte hinna svara på alla dem nu. Men vi kommer se till att svara på dem efterhand och publicera det på vår webbplats. Men en fråga som många har ställt, det är det här med insatsvaror. Att det ni har räknat på nu är totalt importstopp, eller säga att vi bara skulle äta då mat som är producerad i Sverige. Men om det är ett importstopp så är det ju rätt sannolikt att vi inte heller får in insatsvaror som konstgödsel, utsäde och så. Har ni gjort några beräkningar eller kan ni säga något om det? Vill du säga eller? Kör du. Ja. Det korta svaret är att nej, vi har inte räknat på det i detalj just här. Sen så har vi en del annat arbete där vi har tittat på det och kanske kan också Serina Ahlgren från Livsmedelsverket säga lite mer om det sen. Men det är ju väldigt viktigt och där pekar vi i rapporten så pekar vi på diesel och mineralgödsel som två väldigt viktiga saker. Och så är det också det här med elkraft. Det behöver inte, så att säga, Sverige är ju en elexportör för det mesta, men det är ändå ett sårbart system i hela elsystemet. Men vi har också behov av maskiner, reservdelar, veterinärmedicin, utsäde som någon har påpekat på och sådär. Så det finns ju en lång rad så att säga, insatsvaror som vi är väldigt kraftigt beroende av. Och därför så är det är ett av skälen till att vi vill skifta fokus till så att säga snarare hur upprätthåller vi den produktion vi normalt sett har i ett ansträngt läge. Så det är en väldigt bra och viktig fråga som många ställer sig och det är väl precis det vi vill åstadkomma här, att skifta fokus till den typen av saker. Så tack för det. Jättebra. En viktig svaghet att beakta helt enkelt i fortsatt arbetet. Några andra ställer frågor om baljväxter. Man tycker man saknar baljväxter i er statistik. Och då, om man tyckte baljväxter var ett svårt ord från början att lära sig, så har ni infört nu ett nytt begrepp där som vi ska kunna. Trindsäd, ja det säger ju alla agronomer, men trindsäd betyder alltså ärtor och bönor och den typen av saker, ja precis. Och där har ju Sverige en ganska betydande produktion, men nästan allt det används till foder. Och det står lite mer om det i rapporten också. Fast den är fortfarande otroligt liten och vi jämför med spannmålen, så det är väl därför den försvinner också i stapeldiagrammen lite grann, för att den är så liten. Ja. Men jag kan säga, för det här tar för mig också som ingenjör att lära mig begreppet trindsäd. Men Rasmus är också ingenjör, men han plockade upp det lite snabbare.
Du har ju ändå vuxit upp på ett jordbruk. Men det är för att kanske skilja det från baljväxter som klöver, som är det är vår största baljväxt i svenskt jordbruk. Men den äter vi ju inte. Så det är därför det är lite smidigt med det här trindsäd som är ätbara baljväxter. Precis. Så Sveriges största och viktigaste kvävefixerande gröda och baljväxt, det är ju klövern då. Underbart. Baljväxter kanske vi kan ha ett helt webbinarium om vi har ett tillfälle, för det så gärna. Spännande. Men tusen tack Elin och Rasmus. Vi återkommer med lite mer frågor till er, men vi ska släppa in Serina som kanske också har frågor till er, men som vi har bjudit in för att dels kommentera era resultat och kanske ställa det då i relation till vad myndigheterna, Jordbruksverket och Livsmedelsverket själva har räknat på. Så välkommen Serina att dela dina bilder och scen och ljud och bilder ditt. Som sagt, tusen tack för inbjudan. Serina Ahlgren heter jag, jobbar på enheten för livsmedelsförsörjning på Livsmedelsverket. Och som ni har nämnt flera gånger då, så publicerade ju vi och Jordbruksverket en rapport förra året som hette Livsmedelsförsörjning i siffror. Och vi har ju väldigt många liknande resultat som ni, men ni har väl kanske varit lite mer skarpa i era slutsatser, så det tycker jag var mycket intressant att läsa. Men jag tycker som sagt det är bra att det här lyfts från flera håll, så att all heder. Mycket intressant läsning. Det vi gjorde var väl kanske, även om vi inte var lika skarpa på slutsatser, så var vi lite bredare. Så vi hade 101 olika nyckeltal där vi även kollade på livsmedelstrygghet, hemberedskap, kommuners beredskap, dricksvatten och näringsämnen och så vidare. Så jag tänkte jag skulle lyfta 2 aspekter från vår rapport som jag tänker kan komplettera det ni har pratat om idag här. Och det första jag vill visa är ett stapeldiagram också. Men det här handlar om mikronäringsämnen. Så vi räknade på lite annat sätt. Så vi kollade på hela den svenska produktionen och satte det i förhållande till de här average requirements som finns i de nordiska näringsrekommendationerna. Och det här ser ni för produktionsåret 2024. Och då kan jag peka ut där att det är några näringsämnen där vi inte producerar tillräckligt, och det är vitamin C, D, jod, kalcium ligger precis på gränsen där, och sen är det natrium och selen. Och de här, att vi inte producerar tillräckligt mycket av dem, där kan man koppla till 3 livsmedelsprodukter. Det är salt, där vi ju inte har några saltfyndigheter i Sverige, så det är ju en naturlig förklaring till den. Men även att vi producerar för lite fisk, och som ni har nämnt flera gånger också, att för liten produktion av frukt och grönt. Sen när det gäller ett annat perspektiv är EU, som jag tycker är intressant att titta på. Det ni ser på bilden här är EUs totala produktion av livsmedel under några år. Och ni ser det uppdelat i olika livsmedelskategorier. Och det strecket där är liksom det faktiska behovet i kalorier då, som vi har under höjd beredskap. Och då ser ni att EU är en stor nettoproducent av mat. Och det är ju intressant ändå, tycker jag, att titta på EU och den här inre marknaden. För att en stor del av vår import och export är med andra EU-länder. Så det här är en väldigt viktig bild på det sättet. Sen har ju EU också nu börjat med gemensam planering kring livsmedelsberedskap. Så det är ju kanske inte helt givet att vi ska bara tänka Sverige när vi pratar livsmedelsberedskap, utan det är viktigt att ha med sig EU-perspektivet. Sen en annan grej som jag pekar ut med den här bilden är ju det här stora tappet som vi hade 2018 med torkan. Det ser man inte när man tittar på EU som helhet. Man ser ett litet tapp där, men det drabbade inte alla länder så hårt som oss. Så att det är också viktigt att tänka på att det stora geografiska området, det liksom buffrar ut de här skillnaderna.
Sen tänkte jag bara en liten kort avslutande bild här som är lite frågor som vi fick när vi publicerade vår rapport och som jag tänker kan vara relevant även här. Och det som både vi gjorde och ni har gjort här, det är att antar att en stor del av den spannmål som vi exporterar skulle kunna användas i Sverige om det skulle krisa sig. Och då är frågan, har vi då kapacitet att ta hand om den här spannmålen? Alltså kan vi förvandla den till mat? Och det finns några punkter som pekar på att det här klarar vi nog av. Dels så har vi ganska stor överkapacitet på kvarnar, i alla fall de södra delarna av landet. Sen har vi även en hel del underutnyttjade bagerier som kan ta hand om det här mjölet. Man tänker sig att kanske många stora kanske går dygnet runt, men många små och medelstora bagerier och även skolkök och så vidare går ju, kanske har större kapacitet. De skulle kunna utnyttjas fler timmar på dygnet. De kanske bara går någon timme per dygn. Så jag tror att det finns en stor överkapacitet där också. Och sen även planerar vi här från Livsmedelsverket att lägga fram ett förslag om beredskapskvarnar i de norra delarna av landet. Så det finns flera saker som pekar på att vi nog borde kunna ta hand om den spannmål som vi producerar. Sen en annan fråga, och det tror jag har lyfts också i chatten här flera gånger. Vi kommer ju inte kunna producera lika mycket i kris eller krig, speciellt kopplat då till insatsvaror och så vidare. Och det är ju sant, men jag tycker ändå att det är viktigt att vi lyfter de här grejerna. Dels för, som ni sa det här, att den här tryggheten att veta att vi faktiskt producerar tillräckligt mycket. Men även för oss liksom, som planerar för beredskapen här, så ger det en bild av nuläget så att vi kan göra de rätta planeringsbesluten. Och som sagt, jag vill påpeka det här igen då, som flera sagt då. Det finns ju många beroende och sårbarheter. Vi är beroende av insatsvaror. Det är diesel och mineralgödsel och reningskemikalier. El, IT, transporter, personal kanske jag ska nämna där. Och infrastruktur. Så att jag håller helt med er slutsatser där, att där behöver vi sätta in den stora stöten. Och det är som sagt viktigt att livsmedelsberedskapen står på flera ben för motståndskraftig, så att alla bäckar små. Och det gäller ju robusthöjande åtgärder, avtal med näringslivet och en livskraftig produktion i hela ledet, både primärproduktion och förädling och så vidare. Ja, men stort tack för att jag fick läsa rapporten. Jag tänker att jag ställer inte några frågor nu till er direkt, för jag såg att det var jättemånga frågor i chatten också. Jag tänker att vi kan kanske hinna med några av dem. Precis, men jättebra. Tusen tack Serina. Ja, massa frågor både i chatt och på alla möjliga håll här. En fråga som har kommit upp från fler, det är ju det här med livsmedelsproduktion baserat på vallbete, idisslare i analysen. Känner ni, Elin och Rasmus, att det kan förtydligas på något vis hur ni har räknat på den maten som går via vall och bete? Ja, vallen och betet är ju med där i idisslarnas foderstater. Det finns lite väl mer beskrivet exakt hur vi har räknat på det. För det är ett område där statistiken är lite dålig. Vi har inte jättebra statistik på exakt vad idisslarna äter. Men vi har räknat åt 2 håll och kommit fram till ungefär samma sak. Så vi är ganska trygga med de här foderstaterna. Och det var ju lite grann som jag nämnde, att det är klart att idisslar skulle ju kunna fylla en roll i ett riktigt krisläge om vi får brist på insatsvaror, drivmedel och så vidare, under förutsättning då att de går ut under lång del av året och samlar in sin egen föda, så att säga. För att på många... Det är inte så att vi har en långbetessäsong överallt i Sverige idag, utan djuren står ju inne i stor utsträckning, framförallt mjölkkorna, men även nästan alla tjurar föds ju också upp på stall. Och då går det ju åt mycket energi till att skörda det här grovfodret också. Det är ganska energikrävande att skörda det. Men visst, om du har idisslare som kan gå ute under stor del av året, samla in sin egen föda, så kan ju det vara ett energieffektivt sätt att producera livsmedel. Men det blir en ganska liten produktion, för den är ju då väldigt extensiv.
Och det vi kan säga där är ju, vi nämnde det tidigare, men det här med att mjölkproduktionen är ju ganska väsentligt bidrag till både protein- och fettproduktion från det svenska jordbruket. Och det pekar vi på i rapporten. Samtidigt så är ju den produktionen är ju då ganska så att säga intensiv. Den är på vissa sätt störningskänslig. Den bygger på att man har liksom punktliga transporter, att man har mjölkning flera gånger om dagen, och det är ju verksamhet som är beroende av elkraft och utrustning och sådär då. Så att det gäller ju då det här som Sirina nämnde också med robusthöjande åtgärder, att så att säga, hur ser vi till att den produktionen kan fortsätta på ett bra sätt i ett ansträngt läge? Jättebra. Ni har ju också i rapporten, ni resonerar lite grann kring det här med att vi ska öka produktionen, bara mer produktion kontra rätt produktion. Hur tänker ni där liksom, kring de här satsningarna som finns idag, att det liksom bara är en generell ökning som gäller kontra vilken typ av produktion som skulle behövas? Och det skulle jag gärna vilja också lägga ihop med en fråga som kommit också i chatten kring, är det möjligt att göra någon långsiktig prognos på liksom, klimatförändringar och hur världen påverkas och vad vi faktiskt kommer behöva produceras om 10, 20, 30, 40 år framåt i tiden i Sverige? Så att den lilla frågan tänkte jag, ett kort svar. Ja, den löser du så enkelt, Elin. Den löser jag så enkelt. Så vi se, vad var ursprungsfrågan? Den var... Frågan är det här med mer eller bättre. Ja, mer eller rätt. Så det resonemanget. Precis. Så här, som också Rasmus sa, så kan det absolut vara klokt att ha en viss överproduktion. Det är inget fel med det, och det är ju jättebra om Sverige kan producera mycket livsmedel och bidra med det ut till en värld som ju i allt större utsträckning drabbas av klimatförändringar och så vidare. Sen är vi en jätteliten jordbruksnation, så att det ska man ju vara medveten om. Men det är väl jättebra att vi kan producera mycket livsmedel i Sverige. Men om vi tänker att vi vill kombinera det med en hög livsmedelsberedskap, så bör vi satsa på system som inte är lika störningskänsliga. Och på råvaror som till exempel går att lagra, som inte kräver kyltransporter, som ger mycket näring. Så att det är det vi menar lite grann med rätt produktion. Sen har inte vi alla svar på exakt vad det ska vara, exakt hur de produktionssystemen ska se ut. Utan det är ju en diskussion vi behöver ha. För att man kan tänka sig att det finns åtgärder som faktiskt minskar produktionen, men som gör produktionen mer robust. Som om vi till exempel tänker kväveförsörjning, så skulle man ju kunna... Idag är vi ju väldigt, väldigt beroende av handelsgödsel förstås, och det kommer vi vara framöver också. Men man kan ju minska det beroendet genom att ha produktionssystem där man mer använder mer klöver i vallar, gröngödsling. Men de systemen kan ju vara mindre produktiva, men mer robusta. Så att det är ju den här avvägningen vi behöver göra, och då finns det ju en risk att om man för ensidigt bara fokuserar på att produktionen ska öka, att man inte kommer fram till de här bästa lösningarna som då löser flera frågor i ett då. Ja, får jag säga, vi ska säga något om den här frågan om mer långsiktig prognos också, men du kanske vill du ta det först? Eller? Nej, säg det du. Ja, jag tänkte det är också värt kanske att lyfta, och det här är ju också sånt som Livsmedelsverket och Jordbruksverket har varit inne på och andra myndigheter. Man får ju fundera lite på olika tidsskalor om man tänker sig någon typ av krissituation. Det kan ju handla om att det blir torka eller transportproblem i södra Europa, och så kommer det inte hit grönsaker. Vad händer då? Det är en typ av scenario. En annan typ av scenario är att man kanske har någon sorts kortsiktig blockad av import, och att man då inte så att säga att man inte får tvärslut direkt på de insatsvaror eller kanske på livsmedel som man behöver. Och på liksom skalan veckor till månader så kan man komma ganska långt med beredskapslager. Och det handlar ju både om hemberedskap och kanske om statlig beredskapslager då, som vi hade ju en statlig, en SOU-utredning här om året som handlade om det. Och så där är ju saker på gång nu då. Men på längre sikt så handlar det mer då om hur skapar man system som går att upprätthålla då, som är mer robusta. Så alltså, tidsskalorna är viktiga att tänka på. Ja, precis. Men om man tittar just på det här med vad är det då vi ska producera mer av? Det som Livsmedelsverket visade i där vi har glappen egentligen är då, om jag kommer ihåg det rätt, fisk, frukt, grönsaker och salt. Det har man inte så mycket av i liksom debatten, att det är det vi ska producera mer av. Hur ser ni på det? Varför pratar vi inte mer om de här
frågorna som är de riktiga behoven, liksom, där vi verkligen har luckorna. Ja, jag vet inte, vill du säga något om det, Serina, eller ska vi? Ja, ni kan ju bara förtydliga att salt är ju svårt att producera. Vi har ju inte så jättemycket saltfyndigheter och det har vi varit beroende av import sedan forever liksom. Och det största landet vi importerar från är Tyskland, så man kan ju tycka att det kanske inte är ett jätteallvarligt beroende så. Men när det gäller frukt och grönt håller jag helt med. Och vi får också en hel del frågor i chatten om just köttproduktionen och animalieproduktionen och en viss oro också kring det här. Och den är ju intressant med animalieproduktionens roll i det här systemet och hur stor roll spelar den egentligen, Elin och Rasmus? Ja, som vi visade där, så för fett så har den ju en större roll. Och sen är det jättesvårt att klumpa ihop animalieproduktionen. För att om vi tänker de enkelmagade djuren som grisar och kycklingar, de äter ju i stor utsträckning sånt som vi kan äta direkt. Alltså det är ju en ren energiproteinförlust. Medan idisslarna då, speciellt mjölkproduktionen, och speciellt på marker där vi inte kan producera annat, absolut kan ha en viktig roll. Och det är ju faktiskt också någonting som vi kommer att titta lite närmare på i Plate. Vi har ju vi håller på med sådana scenarier för att lite mer tydligt kunna säga på vilket sätt och var de här produktionssystemen kan ha stor betydelse. Men det är som Rasmus också var inne på där, se till också att de här systemen blir robusta och inte gör av med mer resurser än vad de ger. Så att ja, det är också svårt att prata om mjölkproduktionen, för den kan också se så väldigt annorlunda ut. Men bygger den i stor utsträckning på sånt som inte vi kan äta själva. Och där också, vi vet ju, vallodling till exempel är ju bra att få in i svenskt jordbruk. Och kan den blandas upp ännu mer med spannmål till exempel, då kan den också vara med och kväveförsörja spannmålen. Så att mycket av det här hänger ihop. Så absolut att djurhållningen kan ha en roll, men vi måste också veta att den gör av med stora resurser och den gör av med mat. Så vi måste väga ihop alla de här aspekterna, och det är därför vi skriver i rapporten att den har en komplex roll och att vi behöver ta ett helhetsgrepp på den. Jättebra. Jag skulle vilja få en liten kort, liksom om vi nu tittar på det här, alltså det är lätt så här att man uppfattar er forskare som att ni sitter och säger att det är inga problem. Det är ingen, liksom, vi har livsmedelsberedskap så det räcker och allt är lugnt. För vi kan käka spannmål, vitkål och några ärtor. Är det en korrekt slutsats? Nej, men det är ju bra. Och vi har ju försökt vara väldigt tydliga i rapporten med att det är inte det vi säger. Sveriges och egentligen hela världens livsmedelsförsörjning är sårbar på ganska många sätt. Men det som är huvudpoängen här är att för att förbättra försörjningsförmågan i Sverige, liksom hela det här systemet, så att säga, förmågan att få fram mat som faktiskt är färdig att äta. För att förbättra den så är liksom en allmän ökning av den nuvarande produktionen är inte ett ändamålsenligt, liksom, det är inte en ändamålsenlig spak att dra i, utan man behöver titta lite närmare på vad är de olika delarna då. Så vi säger det finns en massa risker både i Sverige och utomlands som är väldigt värda att fundera på. Jättebra. Och om vi skulle avsluta bara med era medskick. Vi har många politiker, beslutsfattare som lyssnar och som också brottas mycket med hur man ska jobba med beredskap i sina kommuner eller regioner och även på nationell nivå. Utifrån er kunskap här, Rasmus och Elin, vad är era viktigaste medskick till de beslutsfattarna? Vad kan man göra? Ska man sätta mål om andel svenskt eller ska man bara öka all produktion? Eller vad ser ni liksom de viktigaste verktygen för beslutsfattarna här? Jag skulle nog säga att det kanske, som vi skrev här på vår sista bild, att försöka behandla livsmedelsberedskap
folkhälsofrågor och miljöfrågor sammantaget. För det finns så mycket där de går hand i hand. Och det blir lätt att man bara orkar fokusera på en fråga i taget. Det är helt naturligt att det blir så. Men det finns många vinster med att se de här sammantaget. Och att göra kanske den här lite mer komplexa analysen då av vad som faktiskt är viktigt. Och att satsa på den typen av livsmedel som är resurseffektiva, se till att de produceras i robusta system. Det är väl det. Jag vet att det inte är så konkret, men det är svårt att vara... Det var väldigt flummigt och lite abstrakt. Men vad tycker du att lokalpolitiker ska göra då? Vad ska man sätta för mål och vad ska man arbeta för? Vet du, jag tror, alltså, det är precis det vi behöver prata om. Men det är inte vi två som ska sitta här och besvara det. Utan där pågår ju nu ett jättearbete. Och då är ju till exempel det är kul att Serina Ahlgren från Livsmedelsverket kunde komma här. Du sitter ju som del i den organisation som håller på och utverkar planer. Både vad man kan göra nationellt men också hur man ska stödja lokala myndigheter och så vidare. Och det behöver liksom ske en massa arbete. Och det är inte, vi har inte alla de här svaren. Men det håller på att utvecklas väldigt mycket bra kunskap och erfarenheter. Så dra nytta av det då. Man tillsätter ju hela tiden nya resurser också. Alltså bland annat då i civilförsvarsmyndighet och sådär då. Så häng på det tåget så att säga. Mm. Vi lägger ett kunskapspussel och att vi ser till att bygga åtgärderna på bra kunskap och vetenskap. Vi försöker och vi bidrar ju gärna i den mån vi kan med vår expertis, men det är ganska många olika typer av expertis som behövs i det här arbetet. Underbart. Serina, har du något slutligt ord som du skulle vilja skicka med till beslutsfattare eller till de som är ansvariga för beredskapsarbetet där ute? Vad kan man göra? Men det händer ju redan otroligt mycket. Det satsas ju fantastiskt mycket resurser och vi springer så fort vi kan liksom. Så att det är väl bara keep up the good work liksom. Och vi är många som jobbar med frågan och vi behövs allihopa. Det är superintressant här nu att forskningen kommer in också. Att det blir ett nytt liksom, forskningsområde här med livsmedelsberedskap. Så att pussel, jag håller med. Vi behöver lägga pusslet tillsammans. Jättebra. Hörrni, stort tack Elin, Rasmus och Serina för att ni var med på det här lunchwebbinariet idag. Otroligt intressant och spännande alternativ kanske. Eller lite nya fakta på bordet helt enkelt som vi bjöd på här idag. Och det ska bli jättespännande att ta vidare diskussionen. Vi kommer se över de frågor som har kommit in och besvara dem i efterhand. Men stort tack för allt engagemang från er som har lyssnat också i chatt och på frågesidan här. Arbetet fortsätter. Stort tack för idag och vi ses igen. Mycket. Tack, hej!